Hej, jag heter Pernilla och är organist i Sundsvalls församling. Och du är välkommen till en gemensam sångstund med julsalmer. Här inne i Skönsmåns kyrka så väntar organist Otto, kantor Birgitta, hennes son Simon och min son Isak på att få sjunga tillsammans med dig. Du behöver ingen psalmbok. Alla texter kommer att finnas i bild. Så välkommen in och sjung med tillsammans med oss. Nästa psalm som vi sjunger tillsammans är psalm nummer 121, När juldagsmorgon glimmar. Den här melodin skrevs i Tyskland i början på 1800-talet, men man vet inte vem som har skrivit den. Här kanske du kan se framför dig bilden av Josef och Maria och det nyfödda Jesusbarnet. Nästa psalm är en av de mest populära julsångerna i Storbritannien. Vi ska sjunga den svenska versionen, nummer 737 i psalmboken, Ej upplysta gårdar.
Vi ska fortsätta med en psalm vars melodi skrevs redan på 1300-1400-talet. Det är psalm 113. Det är en ros utsprungen och vi sjunger vers 1 och 3. Vet du vilken psalm som kallas julsalmen framför alla andra? Jag vet inte vilken du tänker på, men den jag tänker på är psalm 114, Stilla natt. Nästa sång finns inte i psalmboken. Det är en välkänd sång som sjungits många gånger av många körer. Men den går självklart även bra att sjunga unisont. Jul, jul, strålande jul. Jul, jul,
Den sista salmen som vi ska sjunga är en salm som man brukar sjunga på trettondagen. Det är salm 134, Gläns över sjö och strand. Fint att du var med ända till slutet. Jag hoppas att vi ses igen. En god och välsignad jul önskar jag dig.